Hej, jag ringer från Tele 2. Vi skulle vilja prata med Linnea Lindqvist. Det är inte jag. Kan jag få tala med henne då? Hon finns inte. Mobilen glider ur mitt grepp, faller ner på golvet. Jag borde kolla om skärmen höll. Istället lägger jag mig på sängen och blundar, som om det skulle räcka för att radera den senaste minuten i mitt närminne. Det värsta är inte att mitt gamla namn jagar mig. Det värsta är hur hög och ljus min röst låter när jag blir upprörd. Jag hör Jakobs bara fötter komma tassande. Känner honom stå där bakom min rygg, redan innan hans hand landar på min axel. Du, hur är det? Jag vägrar öppna munnen, vägrar höra min röst. Inte igen, inte just nu. Täcket prasslar när Jakob kryper ner. Hans utandningsluft kittlas i min nacke och vår hud klistras samman. När hela hans kropp, fortfarande en aning fuktig, trycks mot min. Han är kallare än jag, ändå gör han mig varmare och varmare.